Det går att smidigt kopiera filer från It's Learning till Canvas. Problemet är att detta gäller nästan enbart filer. Det är väldigt lite annat som kommer med. Du får inte med anslagstavlor, du får inte med anteckningar, inte inlämningsuppgifter, inte diskussioner och så vidare. Men för dig som har mycket filer kan det här ändå vara en tidsbesparare, så därför ska jag visa hur du gör. Du går till din kurs på It's Learning och väljer innehåll. Och sen så bockar du i rutan högst upp här. Det är ju tyvärr väldigt lite som kommer att komma med, så det är egentligen lika bra att bara bocka för alltihopa. Och här där det står åtgärd så väljer du hämta. Och nu jobbar It's Learning en liten stund och så står det här uppe att det är endast element av typen mapp, fil och bild med beskrivning som kan hämtas. Vi ser att det jobbar och här nere har vi exporten. Så då tar jag och klickar på hämta. Och så får jag välja någonstans var jag vill spara den här exporten. Jag väljer helt enkelt att lägga den på mitt skrivbord. Och om vi bara klickar för att öppna den här så ser du att jag har fått med några mappar. Jag har ju inte alls fått med allting som jag har här i trädet. Och i de mapparna så ligger för varje mapp det som It's Learning klarade av att exportera med hämta. Det som är lite elegant är att nu kan jag gå in i Canvas, i den kurs där jag vill ha det. Och så går jag in på filer. För det är ju just filer det handlar om. Och så väljer jag att ladda upp. Och här har jag zip-filen. Och då frågar Canvas om jag ska packa upp den och det väljer jag att göra. Och då har jag nu på Canvas fått mappar med samma namn och samma innehåll som jag hade på It's Learning. Men återigen, det är väldigt, väldigt, väldigt mycket som saknas om man gör på det här viset. Du som har mycket filer kan spara tid på att göra så här, men för de flesta kommer det ändå bli så att du behöver gå in i varje mapp på It's Learning och gå in och kopiera de texter du har och så klistra in dem i dokument någonstans. Eller klistra in dem i sidor på Canvas.